Todo 3 ton. Punkterna 3 och 6 av 5 och 2 är en punkterna för en diagonal i en kvadrat. Vilka är de båda andra hörnen i kvadraten? Enligt min erfarenhet är det många elever som har problem med den här och förstå vad det innebär. Så jag har ritat en kvadrat, en enkel kvadrat, och jag skulle visa till diagonalen först. Så från den punkten och till motsatta punkten, det är diagonalen. Om jag tar den här också, till det ena, det är också diagonal. Som ni ser är att den här linjen, eller längden, diagonalen, är lika med den här. Och de är 90 grader mot varandra. Det är den som ni ska tänka när vi ska titta på den här. Så om vi tittar på punkterna då, 3 och 6. 3 och 6, här är den. Och sen vi har 5 och 2. 5 och 2. Den där ska vara diagonal på en punkt. Så om jag sätter in streck på den. Den är diagonalen. Kom ihåg att jag har också en diagonal som går igenom den här. Som ska vara 90 grader. Så om jag tar en sträcka. Bara. Som skulle gå igenom den här. Som jag tar. Ja. Här. Och fortsätter jag. Fortsätter jag där. Här är fällorna då. Där de var inte diagonal. Så jag ska ta bort den. Sträckan som jag har gjort nu. Ska ta bort den. Punkterna också som jag har gjort nu. Och det ska vara 90 grader. Ska vi se om jag kan hitta 90 grader där. Okej, kanske jag kan hitta 90 grader. Kan prova. Ja, kanske. Det ser 90 grader ut i alla fall. Om de här två diagonalerna är ändpunkten, alltså samma sak som den där. Jag ska leta efter nu. Jag kan ta punkten där. Jag kan ta punkten där. Och punkten där. Och sen, jag ska sätta in dem också så att ni ser. Om det är verkligen en kvadrat. De skulle vara samma längd ju. Okej. Så den här är lika lång som den där och lika lång som den där och lika lång som den där. Och det ser ut som 90 grader i alla fall. Det finns naturligtvis krångligare sätt att göra. Men just nu vi är i koordinatsystem. Så jag gör enligt den som de kräver bara. Så. Den här punkten. Jag ska bara skriva. Är 2 och 3. 2 och 3. Och den där punkten är 6 och 5. Så jag skriver här så att ni ser 6 och 5. Den där punkten. Så de punkterna som vi letar efter är 2, 3 och 6 och 5.